Hej, kompisar. Halal, kompisar! Nej, fan. 12 mm rotorhuvud. Bra eller dålig effekt eller inte. Lite omtvistad i min värld. Andra säger jättebra. Det är bra om man gör rätt. Ställer man på pumpen väldigt mycket med en 12 så kan du få ju lite sämre effekter av överhettning, sprickbildning etc. etc. Så har du en 12 så ska du ju vara lagom med posten. Det ska liksom inte kräka in soppa. Nu tar vi det lite här. Kompression, värme, effekt. En förkammardiesel, nu är inte jag som sagt än en gång Picasso, men vi säger detta är när kolven är i sitt nedersta läge. Så har du det utrymmet här inne. Det är cylindern. När kolven kommer upp så ska den komprimera den luften. Det är som en kompressor. All den luften som är här inne trycks in i den här lilla jävla bollen som är förkammaren. Och det i sig är inga bekymmer. Problemet är ju det att sen när all luften är där inne, då är den väldigt varm. Så tillsätter du en viss mängd bränsle som är beräknat, om vi säger från Volkswagen eller från andra tillverkare, att så mycket soppa ska det in till luftförhållandet där, så jättebra. Pang säger det, som åker ut. Du har en liten hals här som är i förkammarhalsen. Och den funkar ju jättebra så länge du kör standard eller du optimerar lite. Du bygger på 10-11. Som i mitt fall en 11, det funkar. Men egentligen min motor heller inte hade mått sämre eller mått dåligt av om jag hade ju öppnat upp den. Och det är det jag tycker är konstigt, att det är aldrig någon som pratar om. För att när du tillsätter för mycket bränsle här, den lilla kanalen där som den ska ut genom, det är som en strypning. Det är ett litet jävla hål. Jag ska strax visa er. Men egentligen vad du åstadkommer med en 12 där du skickar in den stora mängden bränsle som ska ge dig extra mycket pang. Men panget kan ju inte komma ut genom hålet. Och då bildar den ju bara värme här inne. Vilket resulterar i att, vi går och tittar här. Jag vet inte hur jag ska visa, men detta är då en D24 topp som ni kan se. Här. Där är en spricka. Där är en spricka. Ja, där syns det i början. Där är en spricka. Där är en spricka. I stort sett nästan allihopa sprickor. Sen en liten flik nu, en liten parentes. Många säger att topparna är spruckna. Det är så här, tittar man på de här sprickorna där. Det är ju nästan en standard Volkswagen-grej. Topparna är ospruckna när de är nya. Så fort du monterar dem, motorn blir varm, så spricker de. Volkswagen själva säger att om den sprickan inte överstiger 0,5 mm, alltså en halv millimeter, så är toppen fritt fram att återanvändas. Förr i tiden, på 90-talet, så vet jag, jag hade ju Volkswagens original rephandböcker för 1,6-1,5 folkadieslar. Jag vet inte vad de är. Jag har säkert lånat ut dem till någon, så aldrig fått tillbaka dem. Som vanligt, som de brukar vara. Och där kan man säga att där ska du ta ett dån. Om sprickan är ju som detta här, så stod det förr i de här gamla böckerna att man tar en 4 mm dån, lägger den över där och ger den en smack så den tätsluter igen. Det har jag alltid gjort, kommer jag göra med denna här med. Men, nu går vi tillbaks. Hålet. Innanför det där, om man knackar ut den, så är förkammaren inne i toppen. Glödstiftet går in härifrån in i förkammaren och spridaren går in härifrån. Här är spridaren, där är glödstiftet. Innanför det så har du den bollen som är så kallad förkammare. Det hålet där. Allt det soppan du matar in och allt kolven trycker upp här i luft, det samlas där inne. Det är där det antänds och sen ska den ju snabbt som fan ut genom det hålet. Så när det hålet stryper, det där hålet funkar jättebra till en 10-11, en 12 som är normalställd, snällställd, alltså för bra effektställd, men inte överdriven. Alltså vi säger upp till 200 häst, 220 någonting. Så fine. Men över det så blir det bara en jävla massa värme och du bara kokar sönder toppen
och du åstadkommer ingenting. Det är därför det ryker svart ju, för att det hålet dämpar utfarten av förbränt, av antänt bränsle som ska trycka ner kolven. Och genom att du förlänger den processen så blir det bara svartsjuk av det. Så, vad jag brukar göra, eller vad jag har gjort förr i tiden, jag har inte gjort det nu, jag orkar inte. Men förr gjorde jag så att de här förkammarna finns i 30, här har jag en. Mäter du den här så finns den i 30 mm eller 32 mm. Volkswagen har gjort två olika typer. Finns sen en hel jävla uppsjö av dessa här till folkavagnar. Och den som är bäst och nytta till D24-toppen, det är om man tar den från en 1,9 liters fullcylindrig Volkswagen turbodiesel förkammarmotor som heter AAZ. Den har den största kanalen, största porten där. Och den porten är ju 25-26% större än vad originalet är på D24. Så när jag har lyckats bra med mina D24 förr, så var ju min hemlighet att jag bytte dem här till AAZ:ans förkammarhattar, eller lock eller vad man nu ska kalla det. För här ser ni ju hälften av den bollen. Den andra hälften upp här, det är i toppen i aluminiumet, och den andra hälften är här nere. Här står ju, här är ju din, om den är så. Så här har du ju ditt glödstift. Och härifrån spottar spridaren in. Och som virvlar det här inne antänt, så ska den ju ut där. Men som sagt, AAZ 1,9. Ni får dock mäta ju så att ni har ju rätt storlek. Den här passar ju in här. Och tar jag nu en skjutmått och mäter den här, så den jäveln. Den här är 32. Så den toppen är ju nyare. För de har ju börjat med 32-orna senare på 90-talet. Jag vill få det till att någon gång någonstans 92-93 gick de över till 32-or. Tar du en äldre topp så har den 30 mm. Men har du 30-an så är du lite mer begränsad där tyvärr. För att jag vill minnas det att AAZ-ans är 32. Sen finns det ju en annan grej också vad det gäller dessa här. Om du ska trimma kraftigt så föredrar jag de som är magnetiska. De har gjort dem i vanlig, inte vanlig men bra magnetisk stål. Sen senare har de gjort dem i inconel. Inconellen, det är den versionen som vill gärna spricka. För den pallar med mycket, men den spricker. Den är inte lika flexibel som vanligt stål. Så har du spricka där, knacka ihop den lite försiktigt. Vill du ha mycket effekt, byt dem här till den med större hals från en AAZ. Smacka dit din 12, sen jävlar ska du se hur roligt det kan bli med en D24. Ja, men just nu kommer jag inte på mycket mer, men det räcker väl kanske så länge. Ha det gött, hej!